32 eller 4161 eller 4153. Skriv en ekvation för om ett tal x multiplicerar med 4 produkten blir produkten 48. Det ska vi A är där. Om ett tal multiplicerar med 4 blir det 48 produkten. Eller 4x är lika med 48. Om vi löser den så dividerar vi båda delen med 4. Så har vi x är lika med 12. Så talet B, x är lika med 12, antar jag. Ja.